Tjena det, det är Hampus här igen och jag bringing you another Thomas Vassalon. Det är tyst när jag talar om den. Som ni ser så har vi nu snubbe-gänget. Jag vet inte vem det är. Det sades nog precis innan vi började, men... Laura was pleased this one was behind the wall. Maybe he'd never know what she could do. Maybe, maybe they could just have a conversation. Hang out. Och just det, jag glömde. Jag lovade mig själv. Nej, men ska se här. Vilken är där? Jag skulle höja volymen för pratan eller vad han heter. Fan som pratar. Vilken är det? Det borde vara den här ju. Så vi sänker det här till 50. Sänker det till 50. Så, nu borde ni kunna höra han berätta lite mera. Eller? Vi kan köra lite till här så se. Vi sänker det. Bara kolla om det är den här som är... Ja, det är det. Då kan vi ha den på typ 30 kanske. Ja, det blir bra. Okej. So long as they stayed separate. So long as they stayed separate. Det ska vi nog ordna. Okej, okay. Så då ska jag alltså bara fortsätta här. Det fixade vi, hör du? Okay. Det verkar som att man ska typ trycka på varsin knapp och sen fortsätta, men... det var inte så svår bana det här. Laura alltså. Chris. Chris och Laura. Och vad är det här? Laura didn't have time to worry about the ominous pixel cloud. It had been following her for some time and it had kept what? Itself to itself until what? Now. What? Han kan studsa ju. Så nice. Nice. Och Laura. Laura's special ability. Okay. As the square, who had shyly introduced himself as Chris, bounced atop Laura, she began to worry that he was just using her like all the others had. They'd all bounced too. Then they disappeared when her back was turned. Okej, okay. Det är bra det ju. Så vi kan göra bara samma sak igen då. Tror jag. Oj, kanske lite närmare kanske. Där någonting, så. Oj, shit. Där. Only the ominous pixel cloud ever remained, looking a little bigger and a little less hungry with every disappearing friend. Disappearing friend? Ah, ja, men vad bra. Det var den banan. Okej, okay. Är vi fler nu eller? Nej, fortfarande bara vi två. With jag vill vara fler. Bounce, Laura found herself less and less irritated by Chris. She started to miss him when he wasn't there. On another platform or something. Det är ju bara små block. De har inga känslor. Typ. men what? Hur gör vi det här nu då? Ah, vänta. Vi gör så här, vänta. Haha! Man får inte vara dum! Ja, nu bara gå upp dit då förmodligen. Okej. Okay. Och så måste vi upp dit. Och då får vi komma tillbaks här. Sådär. Sådär! Haha! I'm so great. Men det kommer inte gå. Eller? Ah shit! What? Bug! What he was up to? Was he missing her? He wasn't saying very much. Nu skippade jag visst han berättade där, men då var inte min. Kan jag inte gå upp dit eller? Nej, får jag väl gå den här vägen. Men det går inte det här ju. Men, aha, jag får göra så här då, vänta. Det här ska nog gå, så hörni. Oj, shit! Förlåt! Åh, nej. Alltså, det gäller att tänka, alltså. Det, om det, du ska upp dit, okej? Okay? Då måste ju på något sätt du hjälpa mig här. Så här. Men jag når ju fortfarande inte ju. Jag kanske får... what? What was that? Jag får nog gå över dit kanske. Oj, shit. Hjälp! Okej, jag får nog se om det här går. Nej, det går inte. Men jag kan ju bara gå upp dit ju. Vänta. Jag vet hur jag ska göra här nu. Ja, du kan åka upp dit. Det gör ingenting. Sådär. Okej. Och så får du hoppa av där. Och så får du... Så, nu ska vi se. Så, ja. Nu. Nej! Okej, nu. Okej. Så, titta. Jag kan ju det här nu. Jag har lärt mig. Okej, vad är det här nu då? Vad är det för någonting? What the heck? Chris,
was in love. She was perfect. I had to tell her so. At some point, he would definitely tell her. Probably men, best to wait for a moment the large, ominous pixel cloud wasn't about, though. Yeah, probably best to wait. Alltså, what? Okej, men hur ska vi göra det här nu då? Det går inte. Det är inte bättre om du typ väntar här. Oj, shit. Fail! Om jag gör så, och så... Nej, men shit! Laura måste gå ner. Nej! Hon har ihjäl mig. Kanske inte hon då, men typ. Okej. Checkpoint! Okej. Checkpoint reach. Shit, det var nära. You can do it, my friend. En till checkpoint. Så nice. Ska jag göra det själv verkligen? Det känns lite ensamt. Nästan framme. Oj. Så himla nice. Nu är det bara att glida över med den här tjejen. Nej, men skämtar du? Nej. Jag måste ju ha honom. What? Okej. Okay. Måste jag tillbaka hela vägen bara för det? Alltså, ibland är jag bara dum. Okej. Okay. Borde jag kunna starta om där ifall jag skulle fejla igen, men... Ja. Okej, det är rätt. Då måste du över först, typ. Eller du kanske inte behöver det, sen kan jag göra så. Okej, nej! Jaha, du kan restarta det här då. Nu borde jag bara kunna göra det här. I'm so evil. Eller inte. Okej. Bra orange kub! Du klarade. Vi litar på dig. Sådär. Chris heter han i och för sig, men ja. Nu är det bara att glida över det här. Så. Så! Perfekt! Nu var den klar. Det var inte så roligt, men ja. Oj, nu är bananmannen här ju. Så vi kan göra det här. Oj, shit. Nej, vad gör jag? Nej! Shit, jag stannade studsen. Ja, det gör inget. Men hon måste ju upp hit med. Se om vi kan få upp henne på något sätt. Men det går inte. Hur ska vi göra det här? Hon måste upp på något sätt. Nu går inte. Om vi kanske kan stapla dem här kanske. Vi ska se. Stapla dig. Oj. Fel. Hörl. Så. Där. Lägg av nu. Jag vill inte att du ska hoppa hela tiden. Jag behöver bara få dig att gå upp här på. Så. What is happening? Går inte du göra så här eller? Eller va? Vad händer? Ja, det är skitsamma. Nej. Men, shit! Okej, vänta. Nu. Nu. Så måste vi bara få dig orange grej. Du måste vara överst. Nej, shit, nu hoppar de igen här. Det går ju inte. Men hur ska vi göra det här då? Det går inte. Vänta nu lite. Men han når ju där. Was massively disappointed to run into the gang again. He'd enjoyed the alone time with his new girlfriend. I guess so. Så kan du hoppa upp på dig där, bananmannen. Vad heter bananmannen nu igen? Jag glömt bort det. Jan heter han, just det. You can do it! Nej! Nej! Nästan! Nej! Det här är svårt. Vi tar bananmannen först då. Så ser jag om vi kan. Det ser nog bäst om vi gör så här. Vi tar tillbaka dig. Så här. Oj, shit. De hoppar så högt. Och nu kan den orange hoppa. Nej, kan du inte alls det. Men gud. Vänta. Nej, shit. Vad gjorde jag? Vänta. Shit. Men du ska inte vara där. Nu ska jag se. Nu tar bananmannen, du går dit och sen
orange grej. Du... Okej, okay, vänta. Ah, stopp. Du ska upp på den bananmannen. Så, nu ska vi se. Nu bara... Ah, okej, okay, nu. Äntligen. Och så tar vi du. Du. Sen tar vi er två här. De två som startar allting. Fast det går inte. Kanske jag kan ta bara dig, kanske. Bara Thomas. Oh, okej. Okay. Perfekt. Då så. Om vi ska kanske... Ska vi ner hit nu? Ja, det ska vi. Man måste tänka logiskt här. Men du kan komma igenom dig. Bra. Då trycker du på knappen. Som är här uppe. Was it too early? What? Vad var det? Är det en grej som... Only if I say it out loud, he told himself. He didn't want to scare her off. Nej. Det är dumt. Så gutt att han kan vara här ju. Om han kan vara här, då kan alla andra... Nej, men shit. Han måste ju upp dit ju. Ah, ja. Men, nej! Hur gör vi det här nu då? Du hoppar för kort och du är bananmannen. Bananmannen fixar allting. Åh, oh, han hoppar så himla långt ju. Åh. Oh. Haha, bananmannen räddar dagen. Shit, vad händer nu där borta? Ah, ljus. Jag lämnar han där nere. Men jag kan inte lämna han. Men ja, jag gör det i alla fall. Men shit, han måste ju vara här nere ju. Vänta nu. Vänta nu, hur gör vi det här nu då? Ja, men det här går inte. Men vänta. Ah, det här går inte. Hur gör vi det här? Har jag buggat spelet eller vad jag gjort? Vi måste få upp bananmannen. Eller, vi måste få upp bananmannen. Han är ändå som kan hoppa så högt. Men det... Vi får gå tillbaks. Vad har vi checkpoint? Vad har vi checkpoint? Start level. Jag vet inte hur du startar hela leveln, men... Bananmannen, in. Och du ut. Bananmannen, in! Så. Så fort det går bara när man vet vad man ska göra. Massively disappointed to run into the gang again. He'd enjoyed the alone time with his new girlfriend. Var är Claire någonstans? Hon var jättesöt. Utan att hon var ganska tjock, men... Det är inte utsidan som räknas. Det är faktiskt att hon är en superhjälte, det är det som räknas. Men in! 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 Där, så. Han kunde hoppa så högt. Okej. Okay. Nu ska vi se. Ska vi försöka inte få in någon annan här grejen. Ja, här ska han in förresten. Kom jag på. Så om du går av. Du hoppar över dit. Sådär någonting. Så nu ska vi. Nu ska så. To refer to Laura as his girlfriend. Only if I say it out loud, he told himself. Alltså, what? He didn't want to scare her off. What the heck is he on? Nej, shit. Why did I do that? Nej, men lägg av nu. Du skämmer ut mig själv. Bananmannen. Så. Så. Nu. Vilken timing är det där? Nu så ska vi se. Nu borde vi kunna göra det här smidigt och bra här. Bananmannen måste in först. Så. Sen kommer Chris. Och sen kommer Thomas. Och hon ska ligga där nere. Så, perfekt. Perfect. The others seemed suspicious of Laura and the eager-looking pixel cloud of death which seemed to be watching her. Sure, okay. They'd use her inherent bounciness to reach slightly higher jump points, but they wouldn't strike up a conversation with her. Chris found them rude. I guess rude, so. And always there. Ah, ja. Jag tycker hon är söt. Nej, men varför inte liksom? Oj, nu satt jag han mitt i vägen där, det var inte bra. Var är Thomas någonstans? Var är Thomas? I want to kiss him. Men han är inte här. Då måste du vara här. Sådär någonting. Så. Och nu kan han glida in i målet. Så. Och du ska vara exakt... Men vänta nu. What? Bananmannen, kom till undsättning. Va? Alltså, what the heck? Okej, då så. Det var inte så svårt det där.
Okej, vilken bana är jag på nu? Typ 3-7 eller någonting. 3-8 till och med. Tiden går fort när man har kul. So what? The others wouldn't drop it. Who's that cloud guy? Why is he following us? What's that rumbling hungry sound he keeps making? Chris, can we just leave Laura behind? What? Ah, nej! Ah, oh, man kan bara hoppa upp med en här ju. Fast frågan är om jag verkligen ska... Oj, oh, shit, what? What? Sony? What is happening to this game? Upp, jag vill upp! Nej, inte ner! Inte ner! Jag vill upp! Ja, ah, skitsamma. Men what? Vad vad hände? Okej. Nej! Nej! Det är ju svårt ju. Jag kan hoppa upp hit, men jag måste upp hela vägen då. Jag säger, gå ner dit. Och sen hoppar vi upp hit. Så, nu så. Nej, shit, va? Ah, what the heck? What is happening? Varför blir det så här? Ah, ja, det gör ingenting. Nu ses vi där en gång till då. Okej. Och sen ska vi upp hit. Där, så där någonting. Rude. Piss! Yes! Ska alla vara där uppe? Hur ska alla kunna komma upp dit upp? Shit, det här är omöjligt. Ja, det är bara att ta en i taget då. Vi börjar med dig, Chris. Du är söt. Och sen får vi vänta till dem att komma i mål här. Eller komma fram. Glidit tillsammans där och så. Man tar alltid Chris först för han är klumpigast och inte värd någonting. Men ja. Nej, vad gör jag? Why? Not good. Nej, nu var jag nära på att göra samma sak igen. Okej, nu tar vi lugnt här. Över dit, så. Och sen... Okej. Jag måste sluta göra så. Okej, där. Nu får vi ta någon annan. Nu tar vi Laura. Eller vi kanske ska ta dig först. Det är nog bäst. Så det kanske inte behövs. Tänk om jag hade krossats där. Så. Okej. Och så åker vi upp. Och så hoppar vi på denna människa som kommer nu. Plankstek. Bacon. Kroppkakor. Ja. Vad är det där för någon roterande grej som är där borta till höger? I don't know. Men det verkar vara någonting bra. Okej, nu... Oj. Nu tar vi Laura. Eller vad hon heter. Hon heter Laura, jag tror det. Men hur ska det här gå? Det går inte. Ja, men säg inte att jag behöver någon utav dem. Jag blir så trött på det här. Jag måste ta den här. Måste jag ännu fler? What? Det här är ju skitsvårt. Men om vi kanske kan... Vänta, jag fick en idé. Jag fick en asbra idé. Så nu så. Så här. Ah, nej! Jag når fortfarande inte! Oh shit! Ah! What? Kan vi ju på något sätt kanske... Vänta. Det här kanske går. Nej! Pressa inte bort henne nu. Nej! Oh shit, man kan göra så ju! Men nu måste jag han upp ju. Ja, vänta, vi kan bara åka på. Nej! Okej. På där. Och så åker du på. Okej! Vi är på! Vi är ombord! Ha! Oh shit, nej! Nej! Men nej, det går ju... Hur ska vi kunna... Det går inte det här. Åk på nu igen då. Jop. Så hoppar vi på här. Expressen! Nej! Kom tillbaks! Åh! Gud, vad händer med här då? Man kan inte dö i det här spelet, det har jag lärt mig. Okej. Uppåt. Hitåt. Okej, nu är vi båda på här. Nej! Förlåt! Förlåt. Lägg av nu. Okej. På här. Och sen ombord. Där. Så vi kan göra utan att stötta emot varann. Okej. Nej! What? Vad hände? Han bara flög av. Va?
Nej, va? Vad var det? Ah, why is this game so weird? Nu gör det utan att åka av. Utan att åka av, glid inte av. Okej, okej, du är på. Så hoppar vi på här. Och du är med. Okej, så. Så hoppar vi på här. Och du är med. Nej, nej! Ah, vi kan vänta till nästa gång då. Det är lugnt. Det här spelet blir bara konstigare och konstigare, inte vet jag. Okej, och så hoppar vi på här när vi kommer här. Och sådär någonting. Så! Nu måste vi bara ha timing här. Okej. Så! Yes, jag klarade! Jag är så bra. Eller inte, men ändå. Shit, vad högt han hoppar jämfört med de andra. Okej. Nu är bara en enkla biten kvar här då. Ta de här två upp. Och det är bara att göra så här. Ska vi se. Och hopp, så. Och så åker vi upp här. Kan vi ta dig med en gång? Sådär! Kan man... Borde nästan kunna hoppa upp det där om det går något. Vi gör det här, för säkerhets skull. Upp, okej. Och så över hit. Sådär. Och så över hit. Så, haha, en applåd för Hampus. Typ. Ja, nu måste vi bara få upp alla på hissen här. Det blir inte så svårt. Mm-hmm. Lara, du får nog ta och... Vi får nog ta ner dig igen faktiskt. Det stod i början att Thomas var bra på att falla. Så... Ja. Men vi får nog... Kom tillbaka ner, unge dam. Så här någonting. Titta, en liten trappa. Lilla Lara. Och hissen kommer. Shit! Nej! Åh, oh, jäkla! What? Vad var det? What? Ja. Bra. Alltså jäklar, vilket flyg hon fick. Jag orkar inte. Men hur ska vi göra det här? Nu måste vi alla... Vänta. Nu tar vi en åt gången här. Fast nu tar vi alla samtidigt. Förlåt, så jag sa fel. Nej, så hann jag inte med. Det gör ingenting. Det gör ingenting. Upp. Sådär någonting. Nu måste vi bara hoppa på här allihopa. Du är med där. Så, nu ska vi se här. What is wrong with this game? Alla måste vara där samtidigt ju. What? Åh, det gick. Okej, jag tror inte det skulle gå, men det gjorde. Åh, nu är alla här ju. Alla, hela familjen. Och jag måste avsluta delen. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. För Thomas skull. Och för Chris skull. Och för Claire skull. Och för Johns skull. Och för Laura skull. Jag kunde alla namnen. Haha. Så syns vi i del... I del... Vad blir det för del? I del 4. Så hej då.